10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 50. Vänster 4 minus. Höger 3 över krön i vänster 3 minus 50. Höger 2 halvlång, öppnar. Upp till vänster 3 plus över krön 50. Vänster 4 minus. Höger 4. Vänster 4 50. Höger 3 50. Höger 3 över krön. Nyper minus till vänster 4 över krön 40. Vänster 3 100. Höger 3 halvlång över krön 40. Vänster 4 plus över krön 40. Vänster 4 plus över här 40. Krön 40. Krön till vänster 3. Krön till vänster 4 40. Höger 4 halvlång. Nyper 2 plus. Nyper 2 plus 40. Vänster 4 plus. Slår det, Björn? Aj fan. Aj som fan. Jo lite.